Nu ska tydligen ske någonting annorlunda här som vi inte brukar med om. Kommer hit en svensexa. Ni är ovanligt nyktra för oss, svensexa. Ja, ja. Och han kan spela trummor alltså. Ja, ja. Det får vi se nu då. Ja, precis. Är han helt ovetande eller? Ja, ja. Han har ingen aning, han har inte sett att vi är här vid det här stället eller någonting. Han är... Är han nykter eller full? Han är nykter. Jag fick inte vara med, ja. Nej, du fick inte vara med. Nej, alltså vi har ju en klar kandidat om du är sjuk. Det var ju så soft och fint. Det var så här mjukt och bra. Ja, han spelade väldigt mycket mjukare. Ja, det var så här bara... Det är bara du och jag. Det var jävla mysigt. Ja, det var cool. Ja. Jag hade ju ingen aning, men vi körde ju. Det regnade ju på. Det gick ju bra det. Ja, jag vet inte. Jag lyssnade på två låtar hela dagen. Ja, jag har förstått det. Jag kommer inte ihåg den då. Nej. Skillnad att lyssna och sen att spela. Det var grymt. Ja. Det var kul att spela. Ja, bra. Bra ljud med. Ja. Och bra band. Lite punk. Det var gött.